Hey, Egon Till, Dagens Tillek i dag. Rammstein. Da finns en låt som jag förlinkar där igen. Som heter Angst. Inte Ångest. Ångest är en Uppfindung of the Deep State. Utan Angst. Also Rätsla. Ångest förresten är Rätsla för framtiden. Enligt tysk psykiatrisk Definition. Angst, ach so, ja, precis. Und der i Angst finns ett Föremål som Symbol für svenskarna, lite grann för mig i alla fall. Und den Symbolen finns också med på våran GIT-skola på Dockhaus, okay. Der finns Linken till Angst. Ein sehr wert Video von Till, Maxi.